I den här lilla filmsnutten så ska vi visa oss hur vi kan lägga in markfuktighetskartet i ett GIS-verktyg. Det första vi kan göra då är att gå till GeoNorge nettsida och söka efter markfuktighet. Här väljer vi tjänsten markfuktighetsklasser och kopiera linken till datasättet. Vi öppnar ett QGIS-projekt som vi allerede har gjort klart och väljer att lägga till lag. Här väljer vi att lägga till ett VMS-lag. Vi lägger ett nytt lag som vi kallar för markfuktighet och limer in linken. Tryck på connect och välj information som vi önskar lägga till. Här lägger vi till markfuktighetsklassen. När vi har gjort det så ser vi att vi får in den information vi önskar.